Blir du orolig att han ska missa starten utav Liverpool-matchen här? Det är reklamen då. Ja, men de ska ju klappa käft. Händerna, ja. Det är lite förnedrande för City. Fan, vad är det som lät? Ja, det är utanför mig. Det är E4 här. Där bakom är de. Han är död, där har du en. Fucking shit. Men dö någon gång då? No, fuck, där uppe! Nej, men för... Nej, nej, nej! Nej, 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 nej! Nej, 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 fuck, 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 fuck. You are on your own. Var kom han ifrån? Han var från framför dig. Där, jaha. Det känns bra. Tre. Fan, ja, vi hörs grabbar. Hej. Hej, hej, hej. Hej. Nu ska jag bara bömma till Jes röka. Ja, det gick åt helvete. Jo, ja. Det är inget bra. Vänta lite.